Hi guys, today we're making pepper cakes. Cookies. Cookies. We're making cookies. Pepper cakes. Pepper cake. This is pepper cakes. Pepper cakes. Vad ska du ta? Är det? Vad heter den? Strackas med. Ja, lägger dem där. Och heter? Vad heter du? T-Rex. Mm. Ta dem där. Nej, inte den. Så. Okej. Okay. Sen. En. Nej, det går inte nu mer. Så. Här. Nej, det är inte platt. Jag ska göra. Så. Det är en strakasaurus. Vi ska öppna. Vänta. Låt den. Det är inte gott som det. Ta och kik. Ligger de där borta? Okej, där. Mamma, ta och kik på till att this is Swedish Christmas cookies. Yay! Och sås. Vänta. Ta dem där i kanten. Men den finns ingen plats. Det finns. Vänta. Så. Och sen, vänta. Så. Och sen, vänta, ta mer. Ska vi ta gubbe? Jag tar en älg. Älg. Okej. Så. Ska ta det. Vänta. Pressa den. Vi ska ta bort kanten. Gör sen, Magnus. This is the pepper cakes form.
dinosaur, hearts, and angel. And grease. And then we're gonna put it in the oven. Finished product. My son is very fond of dinosaur figures. That's why we bought dinosaur paper cake molder.